också här med Ida Björnstad och Sebastian Nurmi som bägge jobbar med media i Sverige. Och Ida, du är programledare på TV4 och har sedan extremt mycket kampa i bra innebanden. Hur är mediemiljön i Sverige? Ja, men det är väldigt bra. Alltså, vi satsar ju faktiskt väldigt mycket på innebanden också. Vi kommer att sända 45 matcher totalt från den inhemska innebanden i år. Och så sen så dessutom nu på VM här så sänder vi 6 matcher. Så vi satsar väldigt mycket på den. Sebastian, du har ju gjort en kämpejobb nu för svensk innebandy med massa skriverier i de stora medierna. Är det en plan som det svenska förbundet har haft med att pusha innebandy på den måten? Ja, jag är ju mest skriven för svensk innebandy och min uppgift är helt enkelt att få innebandy mer publicerad i svensk media, framförallt riksmedia. Så att, absolut är det en plan och någonting som är nöjda och kommer jobba mer hårdare med. Och du gör det väldigt bra måste jag säga. Tack! För den får faktiskt väldigt mycket uppmärksamhet. Mer än kanske många andra idrotter som ungefär samma publiksnitt och lika stor sport som. Så att, bra! Tack! Jag tror också att, jag är ganska säker på att det inte är någon annan idrott som gör det vi gör än så länge. Och det skulle vara roligt om fler länder hade möjligheter att göra en liknande roll och vara mer proaktiv än att vänta på att få Jag förlåter att klubban gör sin jobb med att få media med på laget. Det är väldigt olika. Jag tror att alla klubbar vill, men sen handlar det lite om resurser. Och det har inte alla. Det är extremt olika. Men jag tycker att alla klubbar är intresserade och visar ett intresse för att vilja förbättra. Vi hade ju lite Twitterstorm här för ett par veckor sedan när damespelarna nektade att ställa upp på intervju. Hur har efterspelarna varit i Sverige? Ja, men det har varit lite grann, alltså det blev precis som du sa, lite mediastorms där. Och jag har faktiskt fått väldigt, väldigt mycket negativ kritik för det här, framförallt från tjejer. Och det är någonting som jag ställer mig lite frågan till. För att det var ju verkligen ingen kritik så gentemot tjejer, tvärtom. Jag som kvinna önskar ju att vi tjejer tog mer plats. Och att någon av de här tjejerna i serien verkligen går i bräschen för de andra. Så att unga, nya tjejer också vågar komma in och ta plats liksom. Och vara lite mer släpande ute på planen och göra number one liksom. När man gör år och allting sånt där. Och ta mer plats helt enkelt. Så att det är det jag var ute efter. Ja, för det handlar ju om att skapa profiler. Det handlar om att skapa profiler och sen är det ju så också att om man som mediebolag eller medieföretag, varför ska Expressen, Aftonbladet, TV4, de stora medierna komma ut och rapportera ifrån en sport om inte spelarna själva är beredda att ställa upp på intervjuer och göra grovjobbet om man säger så. Men sen måste man ju ha förståelse också att det finns 1-2 spelare kanske i varje liga, oavsett vad det handlar om för någonting, som har jättesvårt att ställa upp på intervjuer och tycka att det är jobbigt. Men att det ska handla om 4-5 spelare i varje lag, det ses som helt osannolikt egentligen, att det beror på att man inte klarar av det. Det är väl det som kanske är olyckligt, det är väl att den debatten blir utåt. Jag tycker vi kan snacka om det internt också, för att vi vill ju gärna. Vi vill inte att spelare inte ska ställa och jobbar hårt med att försöka hjälpa dem. Men det är det, faktiskt så tycker inte jag det. Jag tycker att det är jättebra att det här faktiskt har blivit en debatt. För att det smittar av sig till andra sporter också. Det är inte bara innebandyn. Det här är inom innebandyn, inom damfotbollen. Det är jättemånga, just damidrotter, som har det här problemet. Och då hävdar jag att det handlar om en attitydsfråga och uppfostringsfråga ända ifrån början. Så jag tycker att det är jättebra, för det är precis när man gör. Man lindar in det, man sopar lite grann under mattan och tar internt. Och det är klart att man måste ju utreda det internt, så är det ju. Men däremot så tycker jag att det är bra att det kommer ut och att man diskuterar och pratar om det. För det här, det är liksom, det är någonting som händer och sker och jag tycker att det är bra att man diskuterar om det. Ja, diskutera, men jag tycker det är ännu viktigare att man försöker göra någonting åt diskussionen. Och det har ju vi till exempel genom att jag var ju på Kanarieöarna på VM-lägret och hade, man säger, medieträning, men jag tränade dem på att få testa intervjuer. Liksom, för många av de här spelarna, till och med de som är med i landslaget, har
säga att klubbar och även vi som är ett förbund försöker hjälpa spelarna att bli bättre istället för att man tror att man skyddar dem genom att säga att det är okej att inte göra intervjuer, men det är bättre att försöka hjälpa dem att lära sig hur man blir intervjuer. Precis, och det är det som är grejen, att man måste undervisa, man ska säga, för det är ju många av de här som aldrig har varit i den här miljön att faktiskt bli intervjuad. Och jag ser inte det att varenda innebandyspelare ska känna det. Åh, nu vill jag stå framför tv eller liksom tv-kameran sådär. För det är klart att det kan vara obehagligt, så likväl som man vet att det kan vara det ibland när man gör under, eller man redovisar det så i skolan. Så det är precis det man måste göra internt. Klubbar, förbundet måste ju försöka undervisa och lära sina elever, eller på säga, men sina spelare helt enkelt på hur man gör det på bästa sätt. Även kanske, även till med att man kan jobba hårdare med TV4, att samarbeta. Absolut. För att det handlar lite också om vad man har man för relation med den man intervjuar. Där kan man ju också skapa bättre förutsättningar. Ja, du kanske är framöver nu i Sverige. Har du någon plan om hur saker kan bli ända bättre på media och få in innebandyn i all pressen? Jag tror att det är precis det som man har börjat med, både från förbundets sida och så även från TV4:s sida också, för vi har ju satsat väldigt mycket på innebandyn nu. Och att man fortsätter på det spåret helt enkelt, för jag tror att det här är en sport som har all potential att gå hela vägen, så att säga, att det kan bli riktigt, riktigt stor del, helt övertygad om. Det finns några moment sådär som man behöver jobba på, både i sporten i sig och sådär, men just det som vi har börjat på från förbundets sida, tror att det är helt rätt väg att gå. Och sen att man, det man där absolut inte får göra däremot, det är att ta bort SM-finalen i en match. Jag vet att det är många som skriker över att man vill ha många matcher, men det ska man inte göra, och definitivt inte på de närmsta 10 åren i alla fall.